Okej, okay, en sköld, en sköld här uppe, sköld. Ja, jag har tagit en utav dem, bra. Så, nice, ja. Nice, good job. Good job. Good job, man. No. A great walk. I love your walk. Okej, okay, nu står han här nere och jämnar sig bara. Oh. Nej, varför hoppar han ner? Han går till bilen nu, tror jag. Kanske. Har du kommit någon bilen? Nej, helikoptern är det. Helikoptern är nice, det. Nice, nice, nice. Och där borta hamnar den, kom. Oh, shield. I got low health. Ah, jag är trött nu. Måste ta lite paus. Sätter sig på bänken och chillar. Oh, springer. Kommer de eller? Ta en paus. Let's go, let's go. Kommer de eller? Men vad gör de? Alltså varför ska vi bara handla med en bunt slöfockar? Men hjälpa dem honom. Man får ju mindre poäng för att man inte har hela laget här, men det är ju inte så himla mycket. Jag står och skjuter på dem som kommer där borta. Ja, jag har ingen ammo kvar så bara skjuter sluten. Så. Men, ja, men snälla! Är han full eller? Det tar typ 100 år för han. I will never leave someone behind, nej! Jag andra tvärtom. We leave all behind. Hey, we never revive anyone. Precis. Så vi kan hoppa in här? Nej, nej, jag testar inte jag. Står jag matar slut på min ammunition i huvudet på. Ska jag hipfire han i huvudet? Nu blir det. Där nu? Ja. Yeah. Så ja. Fin day rate. Nu kommer den här missionen som tar lite tid om man inte har C4. Vänta. C4 någon. Så ser jag om vi kanske kan köpa att det kanske blir lite enklare att hitta den. Jag ska se om jag kan köpa lite extra grejer då. Mm. Om det är något viktigt och bra. Vi kan inte köpa någonting. Kan vi inte. Shotgun. Nu slår verkligen armen på dig. Ah, ja. Och sen sätter på dig så här bra vapen, så här starka. Men varför svarar de inte? Vi kör på. Du har ju ESD-jammer. Du kanske går öppna den. Nej, det gör du inte. Om det är kodlås. Ja, men då är det inte det. Det är ju såhär väldigt stort skåp. Ja, men det här kommer gå bra. Mm. Men om jag hade C4 så skulle man bara lägga på dörren sen på sprängs upp på däkten. Men så vi står vid drill i 200 sekunder. Så, ja. Ja, det är ju den här. Ja, det här måste vi hitta i informationen. Kom nu. Oh, fuck jävlar, de var beredda på mig. Gangsters överallt. Vänta, tog jag inte min full armor eller? Det borde jag gjort. Jo, du gjorde det. Ja, men dog på dräkten. Ja, de har full armor i alla fall. Bra. De har starka vapen av dem. Gangstersna, vet du, de trimmar sina vapen. Ja, det är ju så. Det finns två valv, finns på den här mappen tror jag, ja. Så sitter där, oh jädrar, här var han. De andra är kvar i huset bredvid. Ja, vänta. Vi tar detta hus. Ja, någonstans här uppe ska finnas en... En låda, en box. Ska it's a banging box. Här finns det, tror jag. Jag hittar det. Skiten. Fint. Och den är öppen. Aj, de brände den. Skiter. De brände den. Så, okej. Okay, då drar vi bara tillbaka till bilen. Det är också ganska bra om vi så väntar ut bara så tog en snabbt. En minut tog det här ju. Mm. Så det är ganska bra att de brände den, för vi behöver ändå inte den. Jävla gangsters, de tar så mycket HP. Jag vet, det är helt sjukt. Sen såg också på taket och skjuta oss. Det är irriterande. Det kom polisen också, nej. Oh. Spräng till bilen. Spräng. Ja, oh, var de först för en gång. Och han överlevde. Ja, de var i det här huset och sprang ut här. Brunkig överlevde för en gångs skull. Så. Applåder. Alltså vad pengar man får på det här uppdraget. Man får ungefär 1 miljon och sen bara sista får man skit mycket. Det finns ju en buss, i slutet är en buss du vet. Mm. Man kan ta alla pengar från. Men vi bara kör rakt igenom här snabbt. Mm. För jag har inte riskerat att dö den sista för det blir massor med assolt. Det kommer på bron. Så nu är det sista dagen. Vänta, nu ska jag bara säga. Alla varas på
Spring till bussen, sen tillbaka, ta Inga. Du kan köpa någonting. Ja, jag ska titta här. Vi kan köpa... Ace Pilots, vad fan är det? Det vet inte jag. Nej, vi skiter dem. Jag tror om vi, jag tror det den, vet du, levererar pengarna vid bussen som man håller sig och väntar där. Så kommer helikoptern snarare till bussen, så ser man in pengarna där, så får ta pengarna hit igen. Mm. Så det är lite bara snabbare genväg. Och nu tog jag fel vapen, okej, men ja, det får vara. Jag går här som första Terminator och bara skjuter rakt fram. Ja. Ska se om Brunkig dör den här gången. Nu ska jag vara inne i bussen och bara röra allihopa. Jag bara hoppar och chatt, jag skjuter in. Ja, just det, den här bussen var så snabb ur, för den smäller väl? Ja, nu ska, jo, det roliga är, i bussen finns det siffror under pengarna. Men man ska defusa dem egentligen, men nu, stick. Ja, men jag var tvungen att ta pengar också. Nej, skit i pengarna. Jo, det är vi. Ja, bra, det är han. Ja, men då är det bra. Det är klart. Nu kör vi. Jag slänger pengarna fram och springer. Klart vi ska ha pengar. Ja, det tog jag dem. Så. Klart. Boom. Klart vi ska ha pengar med oss. Så detta är speedrun för ni som inte vet det. Så du ser nu hur vi kör. Precis. Oh, så där får man väldigt mycket XP. Man kan göra det här själv också, vet du. Det är ganska simpelt. Men ta upp dem. Nu ska vi kolla hur mycket XP vi kommer få fram i internet. Det kommer vara sjukt mycket XP. Och nu kommer du säkert levla, jag tror det. Helvete vad pengar. Kolla nu, kolla XP:n. 20 046. Ja, riskbonusen. Och sen daybonus. Ja, det ger jättemycket. Och sen nu ska vi se. Ja, eller 6, precis. 41. 42. Oj, 42. Jävlar. Två levlar tog jag i alla fall. Jag tog en halv ungefär. Ska vi se om jag får en mask. Jag behöver mask. Det är det som är bäst. Och jag fick pengarna. Kul. Oj, mycket. Oj, vad roligt. Jag fick, ska vi se vad jag får. Han fick maskan längst ner. Ja. Lobby. Så. Jag fick finska flaggan i färg. Ja, tack för att du kollade på den här videon. Glöm inte att kolla in Svesebs kanal. Han gör bra content. Inget amatörmässigt. Nej, men tack för att du kollade på den här videon. Glöm inte att klicka på gilla-knappen också. Tack och hej, leverpastej.